På Malmö universitets forskningscentrum Biofilms Research Center for Biointerfaces forskar Marité Cárdenas och hennes kollegor på kolesterol. Ett populärt begrepp som nog många hört talas om är det goda och det onda kolesterolet. Något som är centralt i deras forskning. Den goda och onda kolesterol är små partiklar, nanopartiklar, som finns i vår kropp. Och deras funktion är att ta hand om fett som finns i kroppen. Så de ska egentligen rensa de dåliga fetten ur kroppen. Men om saker och ting går inte bra så börjar de att lägga på ådern i så fall. Marité Cárdenas forskning går ut på att förstå samspelet mellan det goda och det onda kolesterolet samt vilken roll de olika beståndsdelarna har. Det är inte så enkelt som att säga att om du har höga nivå av den onda kolesterol så kommer du att ha åderförkalkning och ha en hjärtattack eller något sånt. Det är inte så enkelt. Det handlar mer om hur mycket av den goda jämvikt med den dåliga partikeln som finns i kroppen. Så om du har jättemycket av den dåliga, men du också har jättemycket av den goda, så kanske går det bra för dig. Men om du har jättemycket av den dåliga och väldigt lite av den goda, då går det illa. Så hur den här växelverkan mellan de olika partiklarna och vad är det för roll som varje av de här partiklarna spelar för utbyte av fettet, det är det vi vill förstå. De här komplexa partiklarna består av hundratals proteiner och tusentals typer av lipider, alltså fetter. För att förstå var och en av de här delarna och vilken roll de har använder forskarna vid Malmö universitet artificiella cellmembran som består av bestämda lipider. De här kan sedan studeras för att kunna kartlägga den roll som varje partikel har. Man kan se olika typer av tillämpningar. Så den ena hade varit liksom att skapa artificiella goda kolesterolpartiklar som man kan skjuta in hos någon som är sjuk. Det hade varit någonting. Eller man kan använda för att förstå hur lång en sån partikel sitter i kroppen. Och det är också jättebra i läkemedelsindustri. Så den kunskap som vi skapar just nu kommer att är användbar i många olika fält. Inte bara det vi gör just nu.